en turistbil som blandar sig. Det är en kristian. Fan, han kanske bara någon. Jag tycker krusingar också. Det var något nytt. Turistbil som krusingar. Ja, varför inte? Det är inte förbjuden, inte. Vad fan blir det av henne? Försvann. Där har vi gänget. Lugnt och fin, lugnt och fin köring. Det där kommer vi, så här nu, vad fin. Vad fin bil. Speciell. Ja. Det var mycket speciell. Hej Ben. Hej Ben, hej, hej, hej. Hej Abba, hej, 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 hej. Hej. Hej, hej, hej. Aha, musik. Här på landet. Det var ingen snö, kolla. Ja, den. Ja, den bilen har jag chansen på. Den var speciellt tung och fin. Det ligger upp på vägen nu. Det ligger fin på vägen nu. Som glider bil. Riktig amerikaner. 56 modell. Oj, ja, 56 modell. Den kommer en fin gus här, den här och gud. Gud här. Det blir Mulan ikväll. Mulan. Ja, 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 ja. Det var alldeles ut, det var rolig samtidig. Jävla rolig nu, så. Nästan för roligt det var sant. Så andra får ta sista först när de måste ha slutat. Ja, ska vi se. Där har vi. Vänta, den är längst och så. Vänta, det var fan med helt åsyn. Den får sista... Den får sönder blickan. Var det gärna? Kan det inte vara nu. Ska ta den sista. Farväl ikväll, som du säger. Med lite musik kanske. Jag vill ta den, där kommer en riktig körbaka, kan jag säga. Och sticka några Mattias hjälpfönster. Tack för det, det var roligt. Jag kan klippa upp den, nu kommer gäng bak där. Vi får hela showen. Det blir riktigt show, får vi se. Jag får slut på ikväll när vi är färdiga här. Ja, där tänker jag det. Det är säkert så här så. Vad har du inte den för? Får vi se vad de har den nu. Här har vi. Ja, här har vi tänkt mig. Anton! Hej, hej, hej. Tjena! Hej, hej. Mycket fina.